Jonas jag och kom från Höganäs. Kom tillsammans med Kim, det är jag, Helsingborgs Amtsson. Och Christian Helsen, Helsingborgs Höganäs. Vi håller en liten litet scenario här kring vad vi har jobbat med i våren och bandet. Och temat för det här är då arbete och räddning på höjd. Kim, varsågod. Det vi startar med en liten återblick, just arbetet på höjd. Och 2008 startade resan i Björn och Sjönkan på Syd. Christian, du har lite på. Ja, jag jobbar av rätt tid. Vi hade några jobb som hade lite spetsyssla just med läkarbetet och framförallt med fallgud. Jag har inte gått upp till där för att jobba lite eller så. Det vi håller på med är helt jävla teknik och har väl det egen Excel som var operativ projekt då vilket sitt bord som hade tvärstått direkt. Bildet att lämna höjdpunktens skål uttaget. Så då skriver vi och hade lite svårt att göra hålltak och sådär. Då startar ni en projekt då? Ja, och då var det sjukt som menar att dessa går lösa. Så snabbt som hattat stryker ihop en projektgrupp. Man ser till att föra alla i samma arbetsgrupp. Det är en operativ personalgrupp då. Så på sin operativa plats satt igång och jobbar till trevligt hjärtligt. Ni hade träffat en storskott framförsvar och där känns det rätt bra. Och ni gick igenom av det så. Ja, det blir ju kunskapsinhämtning nu naturligt. Vad gör andra kommunerna? Då blev ju Stockholm hade man hört att det fanns ju någon station som var lite bättre på det här. Och Göteborg hade man hört då. Hörlunda var det. Och åkte kunskapsinhämtning och pluggade av fester. För det är rätt många av fester som blev på våra resa. Jag återkommer till dem lite senare. 2009. Då var ni så långt om här så ni körde en Räddningstjänsten Syd då. En utbildning, höjd 2. Och de bjöd in större delen av Skåne, eller alla kommunerna i Skåne, att delta. Det var bara 3 som nappade. Man hade ju i Skåne gjort en nivåutbildning på F-34. Så man gjort den med lite äldre. Körde ju samma grej då. Där var nivå 1 är kanske liksom skorpensbranden på villatak eller låga byggnader. Nivå 2 är när man jobbar från en betydelse insankar i höjdpunkten. Och nivå 3 då, det är en antal höjdpunkter man räcker till. Det räcker till så eller så som man måste jobba på. Så det finns, det som det finns någonstans. Ja, så. Ja, projektet blev färdigt. Man hade, liksom, vi hade ett system som man tyckte var okej på Räddningstjänsten Syd. Här kan vi jobba. Och sen när det skulle implementeras så kom det lite grus i maskineriet. Så det regelverket implementeras och alla var utbildade. Många situationer var folk utbildade. Så det, man har jobbat med de här metoden sedan dess. Men det var ju en fortsatt utveckling och då tog vi ner och vi var med i det lite. Ja, precis. Vi var med i den utbildningsomgången jag hade som vi sökte till oss. Vi fick 2 nya höjdfordon och hade mycket utbildningar på det. Och i samband med den, eller strax efter den, så fick vi frågan, eller jag fick frågan, att hålla från året genomför, takarbetet från året genomförande på Skåneplats 2011. Och då körde vi ju hela det konceptet i stort sett. Så, ansidan tas fram. Med lite korrigeringar givetvis,
som anpassade till, till vår verksamhet. Vi hade ju en förevisning där också. Det, det materialet är det, det finns ju tillgängligt på nätet. Om man är intresserad av det. Så det är ingenting vi lägger tid på här. 2012 hade vi en höjdarträff som vi kallade det, lite trendsamt. Det var ju egentligen han lite eftersnack och allting på en skadeplats. Vi började träffa Storhetsborg, Storstockholm. Andra räddningstjänster flöt på ganska aktivt med den här höjdräddningen. Eller arbetet på höjd. Och det minne ut är att Göte Storhetsborg bjöd in till en träff. Som vi skämtade kallade höjdarträff. Jag återkommer till dem lite senare. Men vad är det som gäller egentligen? Det finns ju EU-direktiv, standarder för tillverkarna, CE-märkningen, arbetsmiljölagen och så vidare. Och allting av detta här ska vi mynna ut i en lokal instruktion. Och det är den som man ska förhålla sig till på ett bra sätt. Som vi var inne på, arbetsmiljölagen. Det är ju rätt så tydlig, det gäller ju inte bara detta, utan det gäller ju allt som vi gör. Arbetstagaren är då skyldig att använda utrustning och följa givna direktiv. Det är inte konstigt, och det är som sagt en hel del av orkester som vi just när det gäller arbete på höjd och räddning på höjd måste förhålla oss till. På ett eller annat sätt. Man står ju inte klart och tydligt att det gäller räddningstjänsten, utan står det att det är undantaget. Men skulle det hända någonting så måste vi ha gjort en riskbedömning. Och förklara varför vi har gjort som vi har gjort. Som du sa, självklart att ni skulle vara tillräckligt på det som man när vi ser ut i fram. Och det tycker jag man ska göra. Jag tycker man ska aktivt liksom titta på de här och göra sin egen bedömning. Precis som jag har jobbat med rökdykning, alltså går vi ut på olika kårar. Vi ser ut på rökdykarfisen, inte med exakt samma ögon. Och så då, att man blir, det är inte ens om ett eller fel. Jag som röstar sedan om, som kan se mitt ansöj och Helsingborg. Det är rätt båda två, men man har liksom, ja, visst att det är man går en liten annan bedömning. Och det tycker jag är jättebra. Ja, och den kan man då styra in i lokalinstruktionen. Det man kan nämna här är den sista här byggnadsanläggningen som är 2014, kolon 26. Som är en tillägg till en uppdatering av den grundläggande. Man styr rätt så mycket om hur man ska arbeta i driften och arbetsplattformen. Det är rätt intressant, det börjar gälla från första året. Det är ju 15. Och då måste jag inse att det är på med det. Och det står ju inte att det gäller räddningstjänsten där heller. Men eftersom det finns en liknande som står i vår annan verksamhet så är det det man kommer att snägla på. Och därför vill du vara medveten, precis som du säger, det gäller också räddningstjänsten. Alltså då är det ju när vi utför ett räddningsuppdrag som vi någonstans en räddningstjänst utifrån LSU. Och så har vi ju övra, eller vår budget plockar ner en katt som kanske betyder också räddningstjänst. Då kommer arbetsmiljöverket titta på utifrån de reglerna som gäller för alla andra. Ja, det är väl ett större specifikt att göra också. Så en riskbedömning, en egen riskbedömning, vi använder de här mallen. När man gör en god på alla de arbetsmomenten som man kan ställa sig inför. Och så kan man sätta ner det i det. Det var väl lite kort om det. Jag vill bygga in lite mer på just er bit. Jag återgår till höjdarträffarna som vi startade upp då. Och varför skulle vi göra en sån? Jo, vi tänkte börja med att byta ut erfarenheter.
slippa uppfinna hjulet flera gånger, som vi gör många gånger med räddningstjänsten. Ta hjälp av varandra. Arbetsmetoder, utrustning. Och vi försökte ha en målsättning också, att skapa en nationell räddningstjänststandard. Så vi pratar samma språk. Vi vill ju sprida kunskap till så många som möjligt. Kanske försöka ta det inte tillbaka till det. Ja, precis. Den första höjdarträffen vi hade var ju som sagt Storhetsborg som gör igen. De inbjudna fick berätta om sina organisationer och hur de jobbade. Men faktiskt, vi pratade lite grann om det var en bra forum att fortsätta med, vilket samtliga tyckte. Och vi var rörande överens om att vi behöver ha en gemensam demokratur, så vi pratar samma språk och pratar om samma saker. Och det vi kom fram till där är att det skulle heta arbete på hög. Och ingenting annat. Det har funnits allt från arbete på hög höjd och så vidare. Arbete på hög är tillräckligt. Den andra höjdarträffen, den höll vi i Helsingborg tillsammans med Räddningstjänsten Syd och Höganäs. Då hade vi PO bland annat som var där och på utkiken pratade om just AFS. Vi kom även fram till att vi kanske, det är inte så enkelt att det bara är arbete på höjd, utan vi skulle dela in det i två huvudgrupper. Det ena är arbete på höjd, det ena vi gör. Man väntar på en till exempel, eller om något annat åtagning uppe på tak eller höga höjder. Eller om man ska göra en räddningsuppdrag, så blir det räddning på höjd. Sen kommer vi också fram till när det gäller höjdräddningsenheterna, alltså skulle man ha rökt det. Och egentligen är det inte så många som kommer på med den biten här i landet där vi har kommit fram. Så jag vet inte om det är någon här inne, förutom då Göteborg kanske. Och Södertörn och Höganäs som håller på med höjdräddning. Ingen? Nej. Vi startade oss upp en forum på utkiken så vi kunde lägga upp olika saker om att jag har det här. Ha det som en utgång. Och vi börjar snägla på och fundera lite grann på just det här som Christian nämnde innan. Det arbetet på höjd, då jobbar man ju med stöd och fallskyddsutrustning. Och nivåindelar är i tre olika nivåer. Höjdarbete 1, 2 och 3. Och sen hade vi då räddning på höjd, där det är mer gängande arbete i rep. Mer reparbete krävs mer. Även kunskap om stöd och fallskyddsutrustning. Och då kallar vi det höjdräddning 1, 2 och 3. Så om man tittar med detta förslag. Om man då tittar på vad höjdarbete 1 skulle kunna innefatta, så är det ju arbete på en arbetsplats eller avstraffning och utrustning. Första nivån. Det andra är det som vi var inne på innan, använder höjdräddning som frankenspunkter. Det har vi gjort här på tag. Tre. Så måste man ha förmåga att kunna skapa sina egna frankenskulter. Kräver lite mer kunskap och mer övning. Räddning på höjd. Där ett kan vara som traditionellt livräddning på skarpstege eller uppstege eller höjdräddning. Gör man livräddning. På höjdräddning 2, det finns ju enkla räddningsutrustningar som är lätta att lära, lite utbildning krävs. Och sen då allt annat avancerad räddning som är höjdräddning 3. Och man ser ju rätt så snabbt att det där är ju liksom normal övningstid. När vi gör normalt, här krävs det lite mer insats på övningen och få till detta, mer utrustning.
Och han hade mycket ögon ut och kunde hantera det. Och han var själv hamna i rätt grann. Vi kommer att gå vidare med och ha fokus på den här biten sen. Och ni kommer att ta lite grann om hur ögonen har gjort i den biten. De som har deltagit på de här träffarna är ju de här räddningshjälparna. Än så länge. MSB är ju också med, tycker jag. Ja. Så vi fortsätter väl med biten på skidräddningstänket. Ja. Ska ni ställa upp och jag ska prata om någonting som ligger mig varmt om hjärtat, som jag har jobbat med nu de sista 5 åren. I Höganäs har vi en tradition av höjdräddning i och med att vi har Skånes enda berg. Kula berg. Det är ett lika hemmaklippa för Köpenhamns klättringsförbund. Och därav har vi en väldig frekvens av danskar som klättrar med varierande förmåga, som man sagt. Precis som Kim sa här, så avancerad räddning som vi kallar vårt projekt. Det är det som vi förslagsvis kommer att lägga som nivå 3 i det här grenen höjdräddning. Och det är ju höjdarbetet som nu är det andra som Kim och de här killarna duskar på. Vad är då avancerad räddning? ARA kallar vi detta. Jo, det här är ett kombinerat räddnings- och sjukvårdsteam. Det här är lite unikt i Sverige. Det enda vi känner till som är liknande, det är så den Athena fjällräddningsgruppen i Kiruna. Just att ha sjukvård och kunna erbjuda kvalificerad sjukvård i glans, det är det som är rusinet i kakan här. Hårteplansmässigt, om man ser inriktningen på uttagen här, det är det som kallas för svår belägenhet. Trycker SOS-operatören på den knappen, svår belägenhet, då åker vi i hela Skåne. Vi är som sagt en regionsresurs och det är efter att man har klubbat det här i Rädsam. Rädsam är räddningschefernas forum i samtliga 33 kommuner i Skåne där man träffas 2 gånger om året. Och här beslutar man då att ja, vi ska ha den här typen av enhet och den ska vara i Höganäs. Detta i samarbete med RSB, det står för Region Skånes i hospitala enhet som då är huvudmannen för ambulanssjukvården i Skåne. Vi är stationerade i Höganäs och utgår därifrån. Gruppen består som lägst av 4 personer. Vi är en liten räddningsstyrka i Höganäs, vi är bara 2 man på organisationen. Vi går däremot mot vinden lite grann i Sverige nationellt och kommer att bli mer folk efter nyår, så styrkan kommer att utökas efter nyår. Sen är det en ambulansbesättning till det som vi kopplar till den här enheten, och det är den ambulansen som är stationerad i Höganäs. Vi är idag 40 personer. Och samtliga har samma utbildningsnivå, både brand- och ambulanspersonal. Vi har sagt att man måste ha en begränsning på det här. Och det är efter att utrustningen här väger mycket och skrymmande. Och då har vi sagt att vår nivå det är 100 meter. Upp till 100 meter. Det är vår begränsning, kan man säga.
den sanningen med notifikation, vi klarar alla vindkraftverk i Skåne idag, även om de är högre så att säga. Och 100 meter och däromkring, det är nog max vad det blir i Skåne. Rent organisatoriskt så där var organisationen sina personalkostnader och sen så delar vi rakt av på utrustningen. Varför bildades då det här? Jo, man såg för ett år sedan här att det var en trend på att bygga på höjden. Skåne är så i alla fall att det är rätt så höga tomtpriser. Man vill få ut så mycket som möjligt för varje kvadratmeter man bygger på. Och då tenderar husen från högre och högre. Man såg även att man byggde större infrastrukturskonstruktioner. Då tänker jag på Öresundsbron, det var Citytunneln Malmö, det är Tunneln Hallandsåsen som nu snart är färdig faktiskt. Och inte minst så har man en väldigt expansiv vindkraftsbransch. Man bygger väldigt mycket vindkraftsbransch. Det kan man säga att i Skåne idag har det här börjat avta lite grann. Och det är på grund av att det är svårt att hitta platser att bygga vindkraftsbransch på. Och det är mycket överklagande och det kommer från här bebyggelsen och det här. Däremot så generellt sett så är det extra effektivt Sverige idag. Det är inne med grön el och här och kommer att byggas mer vindkraft framöver. Om inte annat så med tanke på vilken regering vi har med Miljöpartiet i spetsarna så kommer detta förmodligen att utökas. Det är faktiskt sjukvården i Skåne som är initiativtagare för det här projektet. Och man såg här för några år sedan när man reviderade lite grann sin verksamhet att man har alltså huvudansvaret för sjukvården ut till territorialgränsen. Och alla inom den här ytan ansvarar man då för sjukvården oavsett vad Finland kan säga. Och ur detta kom någonting som kallas för SITS i Skåne, sjukvårdsinsats till sjöss, där sjukvården har en samarbetspartner i SSRS, Svenska Sjöräddningssällskapet, och åker ut till båtar och fartyg och så här och plockar in då folk som är sjuka trots. Nu vill man ha en samarbetspartner som kunde lösa det man så att man inte kunde ta bort problemet. Det var ju mycket objekt som låg på höjd, vindkraftverk, kana och de här delarna. Man gick ut med en enkät till samtliga kommuner i Skåne där man ville undersöka lite grann vad finns det för objekt som skulle kunna bli aktuella på en sån här styrka. Och man kan säga det att de delarna man fick in i den här enkäten, det var faktiskt allt som var i fallrisksmiljöer. Uppdraget gick till en arbetsgrupp och de presenterade förslag initialt som gick ut på att man skulle ha en bevakningsbas mitt i Skåne och då hamnar det ofta i Hör eller Hörby. Och till den skulle man då ha folk som då i beredskap, det var ju på hemmet så att säga, och sammanstående då och ställa ut därpå. Det här blir jättedyrt. Skulle man ha den här varianten så just att lägga folk i sjö, det kostar jättemycket pengar just för den här typen av utdrag som är sällan egentligen. Så.
Så utdraget gick då till räddningstjänsten Ringarnäs i slutändan. Och tillsammans med den finkliga ambulansfunktionen där skulle vi ta fram ett koncept för hur man skulle lösa det här. Och då började vi fundera, vad är det som gäller då? Vad måste vi ta hänsyn till för att slå ut den här enheten? Vi började titta på enkäten och i den så fanns allt i princip ifrån naturmiljöer till industriella miljöer. Vindkraftverk, kranar, även då havsbaserade vindkraftverk. Det var elevatorkonstruktioner, det är typ avfallsförbränningsanläggningar, det är skorstenar, silosar, tunnlar, arbetsschakt och liknande. Vi började forska i det här lite grann och tog hjälp av folk i branschen som kan det här. Det är folk som då säljer fabriksutrustning som utbildar i reparbete och liknande. Vi pratade med myndigheterna, försvaret, Arbetsmiljöverket, MSB och fick då till oss en hel del goda idéer. Allt från utrustning, utbildning och lite regelverk där vi har vårt hänsynsteg. En grej som vi snabbt kommer att följa med det här utbildning och utrustning. Det här är dyrt. Det är jättedyrt. Det landar in en i slutändan att det är tre affärer som vi huvudsakligen har tittat på när vi har tagit fram den här gruppen. Det är mest sålt med säkra kontroller och användning av arbetsutrustning. Mycket kort, det var säkert då här i mest sålt då. Det här gäller inte för oss på räddningstjänsten som har rökdykning som arbetsgift. Är du godkänd rökdykare, då behöver du alltså inte tänka på dem. Tittar man i första paragrafen, första sidan i RFS:en master stolpe, så står det: detta gäller endast arbete i master stolpe. Men vi som måste jobba i vindkraftverk och vi ska hänga ut för berg och i silosar och allt vad det heter. Vad gäller på oss då? Jo, det är en viktig grej då. Det är att ambulanspersonalen här, de hade ju inte rökdykning som en av sina arbetsuppgifter. De måste vi testa. Så de gör rullbandstest och de gör den här cykeltesten med arbetsuppgift årligen. En annan grej som vi har tagit med oss ifrån denna, det är en generell norm som man har sagt. Det är två tredjedelar av höjden som du arbetar motsvarar riskområdet i foten. Och det är klokt att ha med sig det här. Vidare så står det lite grann kring där man ställer på krav för olika delar i mästerståndsavfäsen som man bör gå igenom och ha med i en lokal utbildning. Och det har vi tagit med. Och det ligger i den lokala utbildning vi har idag i Höganäs. Det står att den ska omfatta två heldagar, vår är fyra. En grej som vi tar med oss här från civilläkning i utbildningen är också att man förespråkar ett teoretiskt och faktiskt ordentligt prövning. Och det gör vi också själva på. Det här är ett utdrag av testmärden på den praktiska delen i Höganäs. När man har brunt, det här testet tar ungefär 2 timmar på den praktiska delen och en halvtimme på den teoretiska. Medicinska kontroller. Delen i det här som kallas för arbete som hindrar stor fysisk påfrestning, där under faller höjdarbete. Det
kräver då en årlig läkarundersökning. Men det är som så att den här kravet på läkarundersökning, det faller även in om du gör ett arbete som man i sin riskbedömning bedömer kommer innebära ett sånt, en sån fysisk påfrestning på personalen att den är och klassas som då hög. Och då blir det på automatik att allt annat höjdarbete man gör kring sig så landar vi in i den här medicinska kontrollen. På bilden nerför här ser ni vår attackben 40-60. Den är inte helt okej med Höganäs kommuns miljöpolitik hela dag, men den är rolig att göra. Nästa affär som vi tittar på, det är den som heter användning och out hos NIM. Och den styr det här, webbarbetet. För man skiljer på stöd på fabriksutrustning och webbarbete. Och grovt kan man ju säga att det här är ju när du hänger och arbetar vertikalt i två web. Då är det webbarbete. Stödutrustning jobbar vi annars med när vi jobbar på tak, den här delen. Men det som gäller det reparbetet är framförallt att det är två linor där det är speciella krav på selarna. Där är även en tuffare klausul vad gäller utrustningen. Mycket av den utrustning vi har den kommer ju från klättringssporten. Och det är inte okej mycket av den här dice-bestigningsutrustningen att jobba med proponent. Så kravet är att det ska vara CE och EN-märkt utrustning. Det går inte att ta sin lilla positionsnöra här och stänga upp någonting och använda det proponent. Där är krav även på att den ska vara kompatibel med den andra utrustningen du använder. Så du kan inte ta en pröv och sätta ihop av någonting som inte är godkänt tillsammans. Och det kräver lite kunskap kring hur man sätter oss samman med de andra delarna. Det är ett jättejobb med utrustningen i den årliga besiktningen. Den här utrustningen klassas som kastrerutrustning och ligger i samma skyddsklass som dykutrustning. Och det innebär att det är besiktning på alla prylar en gång om året av en kompetent person. Och en av de kompetenta personerna är jag. När man då har gått en utbildning och lär sig att besikta det här och hur det ska handlas och dokumenteras. Det är skitfort, man ska ju aldrig sitta och sitta ner på det här, men det ska göras. Det är krav på vad du ska ha för hållfasthet i förankringspunkterna. Och vi säger 1000 kilo på 3 minuter. Det är vad normen har varit tidigare. Jag vet att den är ändrad här och det är 1200 idag. Det är krav på hur vissa utrustning ska vara utformad och vad den ska ha för funktion. Ni känner säkert till det här med att om man har ett fyrningsdom så ska det självblåsa om man tappar kontrollen om sina egna rörelser, heter det. Du ska även då ha ett glidlås som följer dig på ditt backup-system. Det är även krav på vissa delar som ska ingå i utbildningen för reparbete. Och lite annat. Som jag sa tidigare så renderar det här ut i att vi har idag en 4-dagars grundutbildning som all personal på vår station genomför, brand- och ambulanspersonal. Den är löpande och består i sig av detalj, grupp, höst och vårövningar. Det registreras i delarlagssystemet för vår utövning. Vi har valt ett system där vi utbildar vår egen personal och har då ett samarbete med ett av
företag i Sverige som utbildar i reparbete, C2 Vertical Safety i Uppsala. C2 är inte lika generalagenter för Petsens utrustning i Sverige. Och de huserar i det som är för detta Blixtforskningsinstitutet i Sverige. Och har en rätt så spektakulär lokal och övrig som är kanonbra, måste jag säga. Här åkte vi upp 4 man, 2 från brand och 2 från ambulansen. Och skolades det man kallar för Advanced Rope Rescue Worker. På det har vi byggt på med 2 dagars PP Inspection och inspektorutbildning. Det är då för att göra den här besiktningen på utrustningen. Vidare har vi sedan en massa egna prylar i form av elektrisk repmoped, en ACC. Vi har en rigging frame och det är sån här, ska jag säga, förväxt kantskydd kan man säga. Man har VF-gevär som vi ska titta lite på sen när vi är klara här inne. Och lite andra lokala räddningssystem som vi har satt ihop. Det ligger i, vad ska man säga, det vi kallar för training partner. Det får inte kallas för instruktör. Och är du instruktör i reparbete, så har du ett antal 1000 timmar i rep bakom dig. Och det har inte vi. Det här mynnar ut är att man förhoppningsvis står som sagt här på 4 dagar. Man kan komma sig hem och vara med in. Varje tisdag förmiddag så har vi vad vi kallar för gruppövning. Och då skickar ambulanspersonalen ut en extra besättning till Höganäs som är friställd. Den besättningen övar tillsammans med vår personal som gör sina dagtidspass, kan man säga. Och då kör de igång och så finns det en övningsbarn med olika övningar som man då ska genomföra årligen. Och det är allt från enkla övningar till de lite mer avancerade där man i grupp måste lösa uppgifter. Vi ser här, det är kamratvävning. Det är vinkning med vår räddare, räddningsram, och här bak sitter en kille och kör en ding och kommer en repmoped. Masträddning. Detta är bilder ifrån vårövning i år. Där vi hade 2 moment. Ett var räddning på klippa. Där har vi faktiskt en ambulanskille som vi kastar ut. Andra momentet är ett projekt vi har drivit här på Lars Vilks Nimis, där vi har väldigt mycket besökare. Problemet är att det är svårtillgängligt. Det här är ett svart bygge och i och med det så är det liksom inga ordentliga stigar och så ner här, utan är det minsta lilla väta ute så är det alldeles täckt av röst på den här stigen och det är superbrant och många går då bryter fotleder och stukar sig hit och dit, och sen är det rätt tufft att gå upp och ner här, så vi har astmaanfall och det är folk som är hjärtsjuka och gedningsdukna, och sen ramlar de ner från hans, de här tornen har byggt och slår sig och ja, lite blandade komponenter kan man säga. Där får vi börja titta på att kunna traversera byggen som här, lindorna. För att komma förbi den värsta etappen på den här stegen som är jättesvår och jättebrant. Den längdan är ungefär 100 meter lång. Och har fallit ut där, får jag säga. Vi har än så länge haft ett skarpt fall i år där vi har testat det. Det glömmer man lite i år. Och huvudet, som jag säger, evakueringsvägen härifrån, det är med båt. Och det kan vi så länge som det inte går ner än 5 sekundmeter från jorden mot väst. Och då ligger det på hårt på klipporna och då slår det sönder golvet oss. Från oss här var vi nere i Malmö på en samövning ihop med Skanska Maskin. Det här är ju ett av de objekten som är
tänkbart att vi blir kallade till. Bara man står här och tittar ut över Malmö så kunde man ju se 20 lyftkranar bara på den lilla. Kallt som sådär med det, men det här var jättelärigt faktiskt. Det är inte så svårt, om man vet vad jag gör så löser man det. Sen går vi till vindkraftsdelen. Det är väl kanske det som är egentligen huvudorsaken till att vi kom till. Här har vi ett jättebra samarbete med en av de största producenterna, Enercon. Och de har tagit till sig oss och vi har tillsammans utbildat all personal i deras verk. Det är lite speciellt i de här att jobba. Har ni möjlighet så kontakta era lokala vindkraftsproducenter. Och det är risker i de här, där är starkström och där är fallrisk. Plus att det är inte okej att gå överallt i de här, där det är risk på genomtramp. Nu är det som så med att jag har en liten film här på detta. Men jag är ingen sån här datagur, jag hade maskinskriven i skolan. Så där kommer vara ett litet reklamklipp i början här, så jag får fram det. Tillsammans med personal från vindkraftverket övade räddningstjänsten på att fyra ner en skadad person från toppen. Arbetsmiljön där är speciell med trånga passager och lutande vindar. Vad är det för risker servicepersonalen utsätts för? Det värsta scenariot är ju klämskador, fallolyckor. Ja, det är egentligen det som är det absolut värsta. Elolyckor också. Det är de värsta grejerna så att säga som vi kan råka ut för. Som tur är så har vi inte mycket av det. Det är förhållandevis väldigt lite med tanke på hur arbetsmiljön ser ut i vindkraftverket så att säga. Med tanke på de risker som finns. Ännu har ingen skada behövt tas ner repvägen från vindkraftverk i Sverige. Så räddningstjänsten har ingen skarp erfarenhet av arbetet. Men övningen ger vägledning om hur det är. Man är nog rätt så sammanbiten får man säga när man går in här. Det får respekt med sig de här maskinerna. Det är högt och som sagt det finns risker att arbeta i här. Vi har jobbat länge med höjdräddning, framförallt via Kullaberg. Och har ju en rätt lång tradition kring just höjdräddning. Ju mer man arbetar med detta och ju mer man så att säga får dra i grejerna, desto tryggare och säkrare känner man sig i de här. Hur känns det att åka ner från den här helgen? Det är fjärde gången. Ja, nu råkar vi där med den här morgonen. Erfarenheten vi har varit det här. Det här är sällanolyckor. Vi har 5-10 utdrag per år. Framförallt kan man säga så ligger de flesta på vår hemmaplan, Kullaberg. Där har vi de flesta förare. Det har varit lite blandat, vi har varit kallade till olika utdrag, men det här är en problematik med att ha en enhet i hela Skåne. Och det är framkörningstiderna. Vi har gärna sett att det fanns en motsvarighet till oss på utsidan av Skåne och så klövet den. Så det är kanske en flykt i Kristianstad, vi har en närvarande och finnar på det sidan. Det här kräver mycket övningstid. Vi lägger minst 60 timmar per man och år på detta. Vi har jobbat med det här i 4 år nu och det tar tid att få en bra kunskapsnivå på personalen på detta. Vi hade lite
otur, så kom mitt i alltihopa här så blev vi drabbade av en ambulanskonkurs. Där entreprenören rätt som då kastade in handduken. Och där tappade vi ett helt år kan vi säga, innan vi kom kapp igen. En spin-off-effekt på detta är att vi har stärkt samarbetet mellan brand och ambulans. Vi övar liksom i alla fall minst en gång i veckan med våra ambulanspersonal och vi är, ska jag lova, väldigt tajta. Och när jag själv drar en gång i tiden så drar jag på ambulansen när räddningstjänsten drev den. Och jag kan säga att jag har saknat den här förbrödningen vad ska man säga, mellan brand och ambulans. Det är jävligt gud som är detta. En annan grej är att det inkommer fler och fler förfrågningar från den privata läringen till oss kring detta. Man undrar lite grann om vad har den lokala räddningstjänsten för förmåga. Och om någonting skulle hända med min personal när vi gör oss ner och gör en ordningsinspektionen i en gasturbin eller något sådär. Vem kommer att plocka upp oss om någonting skulle hända? Mycket är väl också på grund av att man idag har en tuffare hållning mot företagen vad gäller att ha en ordentlig riskbedömning på arbetena och en räddningsplan. Och därför kommer många förfrågningar just till oss. Ja, det var lite grann om höjdsfejl. Eller höjdrättsfejl. Som höjare sa. Fortsatt så försöker vi hålla igång några höjdanträffar just för erfarenhetsutbytet som vi tycker är jätteviktigt. Knyta till de räddningstjänster som har arbetat på höjd och håller på med räddning på höjd. Vi kan försöka få en bra arbetsmiljö i de situationerna. Ja, det går bra med råset i, alltså vi som är lite aktiva i detta, vi har ju lärt sig några professorna ett par gånger och diskuterat med varandra liksom internt. Så vill man ha ett folkplan så bara hör av det. Det gäller nu samtliga av de som ser vinnaren som var med på storhetsplan. Inget fel med råset. Ja, det är exempel. Frågor? Funderingar? Hon får omöjda här inne, förstår du. Vi ska få komma ut. Ja. Ja. Så vi binder inte oss ut. Och innan vi går ut så den här lilla symboliska gåvan har berättat om ett vackert motiv av den där fina stenbron som är utanför kongresssalen som var igår. Tack snälla. Det är så fint att jag bara kan ställa på. Tack.